Bär du på en dröm om att skapa ett hem i din egen stil genom att bygga ett helt nytt hus? Här i Hemma hos besöker vi familjer som gjort just detta. Följ med hem till dem och låt dig inspireras. Vi åker till olika orter i Sverige och idag är vi i High Chaparral där vi ska få träffa familjen Erlandsson som består av Kent och hans dotter Anna-Klara. Han har byggt ett specialhus. Hej, hej. Hej, hej. Välkommen till Lübeck. Tack så mycket. Välkommen in. Hur kom det sig att det blev ett helt nytt hus? Ja, jag har haft en tanke på att kanske jag skulle bo lite. Området på High Chaparral har ju vuxit hela tiden, så jag har ju vuxit in det. Så jag bodde tidigare, jag var liksom i området. Mm. Och då har jag tänkt att bo lite utanför Chaparral. Ja. Och då ritade vi upp det här huset, tittade på olika miljöer och så skickade vi ritningar fram och tillbaka en 5 sekunder, så bestämde oss så får det bli. Ja, det är ju som en möbel i hela huset, får jag säga. Sen är det behagligt att gå in när man håller bägge händerna så här. Precis. Man springer ner hur lätt som helst. Ja. Och upp. Sen gjorde vi franska balkongerna uppe då så det skulle matcha lite grann. Var det också någonting som dök upp efterhand eller hade du tänkt i det? Ja, det blir med att vi skulle högt i taket här så var ju väl, kom vi fram till det. Av någon anledning vet jag inte varför, men nej. Det tyckte vi ju då. Jag heter Kent Erlandsson. Och min dotter heter Anna-Klara. Jag driver ju då High Chaparral som det känns som. Och industridelen heter Brenny Hylte Handels. High Chaparral är ju en turistanläggning som har då Vilda Västern, cowboy, indianer och västernshow. Bland annat hotell, camping, restaurang. Det här är ett slags mellanrum. Ja. Och man känner högt i taket. Och då sitter man under en mäktig sak här. Ja, man måste ha någon kraftig grej i det höga taket tycker jag. Ja. Det hade inte gått att ha en liten lampa hängande där. Och sen kommer man över till vardagsrum. Ja, tv-rummet kan man kalla det. Jag tänker, för det här blir ju ombonat. Fastän det är så högt i tak där så väldigt. Ja, det var nere i normala förhållanden. Mm. Här har vi då glashuset. Så här har man en känsla av att man är ute året runt. Ja. Och detta var väl en grej som jag ville ha. Mm. Jag vet att man sitter mycket här och pratar. Och det är en viss känsla att kunna. Här i Sverige är det inte så ofta man kan sitta ute annars. På sommaren blir det kallt på kvällen eller så är det mycket mygg eller så är det regnade eller något annat. Här kan man sitta i stort sett året runt. Ja, visst. Och känna utekänslan. Så det här har vi lagt till lite extra krut på det här. Och får det riktigt bra. Vi gjorde grunden i början på maj förra året. Och sedan huset kom ju samtidigt ungefär. Så det byggdes från maj till sist slutet av november var det färdigt. Allt. Ja. Men då tog det mindre än ett halvår ungefär. Ungefär. Ja. Och då tog ju snickaren semester i juli månad. Mm. Men cirka 6 månader. Mm. Ja. Övervåning. Här har vi övervåningen. Ja. Det blir ett rum gratis här kan man säga. Som man är tvungen att använda till någonting. Men det blir ganska trevligt, ljust och behagligt. Om man... Sen valde jag matta här istället för trä. För att slippa det här lite för mycket eko kanske. Ja. Dämpa lite grann. Precis, det blir lite... Och det är en sån här liten hård matta så den känns bra. Lite mjukare att vakna på. Ja. Här uppe. Ja, här har vi ett gästrum. Mm. Så man bara satt in i säng för närvarande. Ja, det är sen bra. Här uppe sitter ju sån här stor ventilationsanläggning också. Ja. Så det är bra luft i hela huset. Här kommer det in luft då. Just det. Och uppe där så suger det ut och så är det värmeväxlare så man släpper in kall luft mer än man behöver. Precis. Och där känner man att det är väldigt bra luft i huset. Det är det faktiskt. Att det är så stort. Och att det är en sån här. För man kan ändå gosura från ett hål. Och man kan bara sparka. Hej. Vad är det där? Är det fångar och fiskar i den här? Vad har man den till? Ska man ligga där inne i den? Nej, man kan göra det mysigt här inne. Aha.
Vilka är det som bor här inne då? Nej, det är inga. Är det inga som bor här? Och så tror jag att du gillar någon som heter Hello. Kitty. Hello Kitty. Det här är precis den. Ny. Den? Vad är det för någonting? Gussedjur! Vad jag är mest nöjd med här, det är väl planlösningen här nere, att det är öppet och ett rum alltihop. Inte massa dörrar man ska gå igenom för att gå till köket, till tv-rummet, till vardagsrummet och så vidare. Nej, precis. Och värmesystemet fungerar ju fantastiskt med ventilationen och jordvärmeanläggningen som är då golvvärme. Det känns att det är ett modernt bra hus, väl isolerat. Sen ska jag bara heta en ny fru, sen blir färdigt allting.